Samuel Gustafsson, nu var det ju en del andra snygga mål igår också där. Paulinho, han tog upp kampen om snyggaste målet, men berätta lite kort om det målet du gör. Ja, det är Simp som tar in bollen från högerkanten och Alex som möter och jag som går i uppled. Ja, tre bra aktioner, bra passning av Simp och bra skarv av Alex och ett bra avslut. Så det var en fin kombination och ett fint mål. Det håller vi verkligen med om. Iskall avslutning där. Vi pratade med dig precis före matchen också och du sa att det kommer bli mycket kamp. Blev det mycket kamp? Ja, det blev det väl, får man säga. Lite smutsig kamp så där också mellanåt. Men det var väl det jag sa, att vi skulle försöka stå upp i deras spel, om man säger så, och sen slå dem i vårat spel. Och det var väl det jag tyckte att vi gjorde. Vi stod upp mot deras köttande liksom och så hade vi våra fina kombinationer mellan åt och vårat djupledsspel sådär och sårade dem. Ja, verkligen. Och naturligtvis skönt att göra fyra mål på bortaplan. Ja, fyra mål är alltid bra, sett borta eller hemma. Klart. Vi har ju fått liksom bli lite vana i år tyvärr med det här lite berg- och dalbana, tror jag. Det var faktiskt du som använde som ord här. Om vi tittar mot Gävle hemma blir det 6 gjorda mål, nu är det 4 borta mot Falkenberg och däremellan lite snålare. Men från en sån här match mot Falkenberg, vad tar ni med er nu inför kommande matcher? Vad tar vi med oss? Nej, men rent konkret att vi vinner matchen på ett bra sätt och att vi gör 4 mål och att vi bara släpper in 1. Men också i att kunna alltså, hantera en sådan matchbild liksom. Och utan att byta identitet själva kanske alltså anpassa oss lagom mycket för att delvis stå upp mot motståndarnas spel, men också behålla vårt eget och på så sätt vinna matchen. Och det kan man ju applicera på vilken match som helst liksom, att klara av motståndarnas styrkor men att slå dem med sina egna. Och nu väntar Jönköping. Vad vet du om dem? Vilka är deras styrkor? De är väl lite mer Östersund, om man säger så. Det är väl lite mer kortpassningsspel och Falkenberg är väl extrema i motsatsen. Så det går inte att bara kopiera alltså matchbilden och våra matchplan inför Falkenberg, utan vi får ju fila på en ny nu liksom. Och man kan fortfarande liksom ta med sig att vi hanterar vad motståndaren är bra på och är bra på det vi själva gör. Och gör vi det mot Jönköping så blir det nog också bra.